recruit. Öppna bomben. Ja, det får han på det. Jag är död 3 gånger 10. Okej, jo, men ditt vapen kostar 30 000. Vårt kostar 200 000. Nu kommer den här Nej, vad händer nu? Duns, jag är i den. Duns. Jag sitter, alltså Duns. Öppna bomben. Du betalar min... Va? Den är inte här alltså. Danne? Va? Flyger de? Danne? Jag orkar inte du. Danne, alltså jag orkar inte. Danne. Ja, det röker 1 miljon i mina pengar. Danne? Nej. Jag måste få en parachute. Danne. Ja, med parachute. Snälla Danne, snälla. Var det autohoppar på? Nej. Rip den där helikoptern alltså. Kommer köra åt helvete. Oh my god. Vad i helvete? Jag hade inte en liten boll eller någonting. Vad ska du? Man kan vänta på oss. Hjälp mig! Hjälp! Alltså det här kommer gå fort. Vi kommer störta det. Ja, vi flyger på en rak linje hittills, jag vet inte fan. Ja, herregud. Kunde laga bilen. Hjälp mig! Vi kommer flyga in en... Ja, vi åker över alla bergstoppar, vi åker över allting hittills. Danne, kom tillbaka! Poka han på 10 snabbt som fan, poka han. Ja, det åker med tom, han är bakom dig. Poka han då! Det är berg där framme. Vadå insufficient permissions? Nej, just det. Macka, det jag tror bara du kan göra det. Jag tror Att han inte vi flyger kan in göra i en elledning? Ja, det kommer berg här borta. Jag kommer få på fallskärm. Nej. Varför hände det där för? Nu, Vad när det landar då? nu är det kört! Nu är slutet här. Nej, alltså fan vad sjukt. Nej! Danne är tillbaka, Danne är här, Danne är här. Ja, det var han som var på. Nej, va? Alltså, Alltså!